Human relations. Mänskliga relationer. Alltså förut i organisationslärans begynnelse, organisationsteorins begynnelse, då trodde man att man kunde mäta människan som en maskin, som en robot. Man kunde alltså se effektiva arbetare, effektiva ledare och mäta hur det skulle vara. Det är då scientific management, vetenskaplig ledning. Och det var ju under Taylorismen att allt skulle mätas och utföras effektivt och man skulle se hur mycket en arbetare klarar att producera på en dag och vilka moment som den personen skulle göra och inte. Det här trodde man funkade med lön som enda belöning för arbetarna och inget annat då. Att man gjorde sitt arbete, man fick en bra lön och så var det så bra med det. Henry Ford hade ju löpande band med T-Fordarna till exempel. Arbetarna där tjänade väldigt bra i Detroit-området. Och bara, de gjorde sitt jobb och de gjorde detaljrikt som med terrorismen. Men sen upptäckte man utanför Chicago en sak. Man skulle testa terrorismen. Det här var på 30-talet under den stora depressionen i USA. Och då skulle man testa General Electrics fabriker i Chicago. Det kallas för Hawthorne-studierna. Hej. Mm-hmm. Stänger dörren nu snäll. Så, stäng dörren nu snäll. Så, man skulle alltså testa taylorismen, hur väl den fungerar i praktiken. För på 30-talet, då började man på forska hur människors beteende, varför människor gör brott, vad som motiverar människor. Under den stora depressionen var gigantisk ekonomisk kris i hela världen som gjorde så andra världskriget kom och allt det. Man skulle testa General Electric fabriker och se om taylorismen faktiskt stämde. Blev det ökad produktivitet med taylorism? Och då förbättrar man ljusförhållandena i fabriken som ett test. På vissa avdelningar i fabriken förbättrade man ljusförhållandena på löpande bandet. Och andra behöll man dem oförändrade. Alltså nu sitter ni i ett mörkt rum. Det är inte ideal för att sitta och skriva och sådär, va? Men det är ideal för en genomgång. Där så gjorde man så att man antog att ifall människor såg bättre så skulle de jobba mer effektivt. Det är väl ett ganska bra antagande, va? Eller hur? Mm. Men man såg att, ja, det stämde. Man jobbade bättre med bättre belysning. Och så tänkte man så här, ja, men det här var ju intressant, va? Så taylorismen verkar funka. Men då gjorde man så att man gjorde ett försök till på samma grupp. Där man tog bort belysningen för då man hade gett mer belysning. Och man berättade att de var med i en studie för att man ville ta dem på allvar, man uppskattade dem. Så gav man mer belysning till andra gänget. Då såg man att produktiviteten var densamma fast de gick tillbaka till sämre belysning. Alltså de fick bättre belysning, ökad produktivitet, alltså ökade prestationer som människor i organisationen. Men sen gick de tillbaka till sämre belysning och prestationen var fortsatt hög hos arbetstagarna. Då kom man på att ja, det här beror ju inte på bara att ljuset leder till bättre prestation utan de som jobbade såg att de blev sedda, bekräftade, uppskattade. Man tänkte på dem, tänkte på hälsan deras, tänkte på många saker. Och då gav de mera. Då blev de mer motiverade för att man tog hänsyn till human relations, alltså den mänskliga faktorn. Man såg dem bara inte som en kuggigt maskineri utan man såg dem som människor och vad de kunde skapa då i produktion. Så då blev det mer effektivt att bekräfta människor än att mäta deras arbetsförmåga och på det sättet motivera dem. Och det är det som är human relations skolan, att man fokuserar på sociala kontakter och inte så mycket ekonomiska belöningar och bestraffningar utan icke-ekonomiska sådana, alltså en klapp på axeln, fortbildning, uppmuntran, bättre arbetsvillkor, alltså andra saker än bara pengar. Och man skapade normer i gruppen, alltså kultur, alltså normer, här jobbar vi hårt eller här tror vi på företaget, här är vi beredda att gå det extra mile, jobba lite mer. Apple har ju varit jätteduktig i historien att göra det, att gå ett steg längre, att jobba lite hårdare för företaget under vissa förhållanden då. Så det är skillnaden, att
Människor kan inte bara ses som en roll i, som ett kugghjul i en maskin. Att förväntas göra arbetsuppgifter på ett visst sätt och sen så tror man att det är det effektivaste. Glömmer man bort den mänskliga faktorn, då ökas inte produktiviteten. Det kan faktiskt vara så att produktivitet kan öka ännu mer om människor känner att de tror på det de gör. För annars kan ju maskinmetaforen lätt leda till ett psykiskt fängelse. Faktiskt. Alltså om du är kugget maskineri och du ser ingen utväg. Ingen ser dig, du är inte bekräftad ingenting. Då kan ju det bli ett psykiskt fängelse. Det är samma för er här, va? Om ni får delta, ni blir bekräftade. Ni säger att hur duktig ni är i skolan. Och duktig ni är på vissa saker. Ärlig beröm med ärlig feedback. Då växer ni och presterar bättre. Än om ni bara är en kugg i maskineri i kunskapsproduktionen. Så det är Human Relations-skolan som man gjorde på 30-talet. Och det finns ju viss kritik ändå då. Att när Hartorn var en problemfabrik som gick sämre än ägarens övriga fabriker. Och ja. Det som gjordes under 30-talet har en historisk effekt vid utvecklingen av Human Relations då. Och det här la faktiskt grund mycket till hur man konstruerade samhällen efter andra världskriget. Välfärdssamhället också har mycket det här, human relations. Att människan ska må bra i hela livssituationen och inte bara på jobbet. Så human relations sträcker sig utöver själva arbetsplatsen. Och även ta in individens personliga förhållanden, för det påverkar deras prestation i organisationen. Så tänkte man aldrig förut, utan man tänkte att ja, om inte du kan utföra jobbet effektivt får någon annan göra det. Det var så scientific management funkar. Du får en hög lön om du gör ett bra jobb. Men vad du gör privat, det skiter vi. Så länge det inte påverkar jobbet. Men det är aldrig så det funkar. En människa är ju en hel varelse. Och det du har i hela din livsmiljö påverkar ditt arbete. Och det var det man såg via human relations. Och det kan kopplas till kulturmetaforen. För att bygga en berömmande, positiv, utvecklande miljö handlar om att bygga en sån kultur. Är ni med på det? Ett bra klimat. Man brukar prata om högt i tak. Man brukar prata om att idéer välkomnas. Och man brukar prata om alltså att man ska se hela människan. Hela individen. Det här betyder inte att man inte ska ge bra löner för bra prestation. Det betyder att det är inte det enda fokuset. Utan det är minst lika stort fokus alla andra mjuka värden som man pratar om. Så det är ert nästa uppdrag nu. Om ni är klar med maskinmetaforen. Att beskriva vad human relations innebär och hur det kan jämföras till kulturmetaforen. Är det en kulturmetafor? Vilka för- och nackdelar finns med human relations? Är det samma frågor som för Taylorismen? Ja, exakt samma frågor som för Taylorismen, fast det är för human relations. Sen när ni har gjort några såna här, då kommer vi att hoppa tillbaka till Taylorismen igen, för repetition är kunskapens moder. Att repetera saker leder till högre kunskap. Då kanske när ni har jobbat med 3-4 metaforer, då hoppar vi tillbaka till maskinmetaforen igen. Och så får ni göra typ, kanske beskriva en konflikthantering inom en sån organisation. Så då repeterar ni. Så syftet är med metaforerna att ni ska kunna hänga upp er kunskap kring centrala begrepp. Och det här blir kursens 6 centrala begrepp. Som ni sen ibland kommer att se kommer vävas ihop i varandra. Nästa när vi pratar om organism. Det kommer att prata om hur en varelse överlever i ett ekosystem. Hur en organisation blir definierad av den omkringliggande miljön. Så tänkte man heller inte på 30-talet. Alltså, förut så tänkte man inte på att alla andra organisationer påverkar hur den egna organisationen blir. Alltså miljön den är i. Konkurrensklimat eller inte. Några frågor nu om ni är klar med maskinmetaforen. Om ni inte är klar med den, då fortsätter ni att skriva på maskinmetaforen och har den klar till idag. Om ni är klara, då börjar ni med kulturmetaforen och kopplar den till human relations och skriver till, på fredag. Då. Ja. Ni ska lämna in den via Dropbox. Ja, till på fredag då. Men ni jobbar med den idag. För någon kanske vill komplettera den på torsdag eller så vidare, va? Men ni lämnar inte in via Skolsoft nu. För att ni kommer få lite andra saker på Skolsoft
De kommer att kopplas till maskin- och kulturmetaforen som mäter era kunskaper bättre. Men alla ni har ju Dropbox med mig. Så att då lägger ni på Dropbox eller mejlar mig. Fler frågor? Nej. Nu kommer jag gå runt och hjälpa er också att svara på individuella frågor i arbetet då. Så, nästa gång får ni mer detaljplan till jul. Okej, tack. Det var 10 minuter.